Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om det är så att energinivån är lite låg så är det för att jag fortfarande återhämtar mig efter att jag varit sjuk i typ en vecka. Och idag i alla fall så tänkte jag att vi skulle testa massa nytt smink. Jag vet inte riktigt när den här videon kommer komma upp för att jag filmar nu. Hoppas att jag inte blir någon mer sjuk så att jag orkar rekommendera den. Så jag orkar redigera den. Men idag ska vi testa bland annat massa nya borstar ifrån märket Brushworks och So Eco. De här har jag fått när jag var på Let's Face It kontor i Stockholm. Sedan ska jag också testa Lime Crimes nya Venus 2 palett. Jag ska testa den här jätteomtalade L'Oreal Infallible Concealer som tydligen ska vara en dupe för en dupe för Tarte Shape Tape. Jag ska också testa lite nyheter, eller nyheter för mig, från By Terry. Och jag ska också testa lite goingar ifrån Physicians Formula. Men, jag har massa mer saker också, Wet n Wild The Ordinary och så. Men jag vill bara säga att jag tycker att det är jättekul att ni är här. Glöm inte bort att ni jättegärna får trycka tummen upp om ni gillar den här typen av videor så att jag fortsätter med det. Men nu tycker jag att vi kör igång och jag tror att vi börjar med ögonen. Okej, så jag tänkte att vi börjar med ögonen och det som jag tänkte använda idag är Venus XL2 ifrån Lime Crime. Och jag har bojkottat Lime Crime i flera år, som jag pratade om i hålen som jag gjorde nyligen. Och jag har bojkottat dem i flera år, men de har bytt ledning nu där ägaren har stepped down bland annat. Och då har jag tänkt att jag ska ge Lime Crime en lite ny chans. Så här ser alltså förpackningen ut, så jävla fin. Och så här ser den ut inuti. Den är väldigt neutral, men de har den här rosa och gröna tonerna som jag tycker är så himla himla fina. Så jag är jättetaggad på att testa denna och se vad det blir utav att. Jag tror att jag ska testa de här lite mer rosa berry tonerna. Jag är väldigt inne på det nu och tycker att det är väldigt väldigt fint. Men innan vi hoppar in så kommer jag bara att applicera min eye base. Det här är P. Louise eye base och jag har den i färg 0,5. Och det här är den som jag använder just nu som jag tycker mycket om. Så jag applicerar den bara och sen hoppar vi in i skuggorna. Okej, så jag började med att applicera den här basen med en platt borste här ifrån Brushworks då, som jag tyckte till. Någonting som jag stör på är att den har såna här små grips som gör att man kan hålla den, vilket är jättebekvämt. Men om det inte jag håller den, och då är liksom den här fel, så den behöver vara så jag kan inte hålla i gripsen om jag vill använda den platta sidan. Så det var lite negativt, men jag höll den bara längre ner så gick det bra ändå. Annars funkade borsten svinbra. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra på ögonen. Det är klart att jag egentligen vill testa de här lite med gröna tonerna, men jag dras ändå till dem lite mer rosa tror jag. Nu ska vi se vad som finns här då. Jag har något lite mer fluffigare. Jag har något litet att packa på. I do not know. Jag har en snedskuren, en sån. Jag tror att det blir mer ögonskuggsborste vi får använda. De här är inte, jag vill testa något av de här lite mer fluffiga, men de andra är inte riktigt vad jag söker till en sån här look. Den här däremot, som är liten och petiten, kan jag tänka mig riktigt bra till ett cat crease. Kanske gör det bara för sakens skull. Men jag tar lite av mina andra borstar också då. Åh, jag får helt enkelt testa de gröna sen. Jag börjar med de här rosa. Jag börjar med att ta färgen In Bloom och med en Sigma E25 och blända in i hela mitt crease. Och det kan säga att det är ganska mycket kick-up i den direkt. Oj. Pigmenterad var den också. Oj, oj, oj. Åh, den här kommer bli beautiful. Jag känner det på mig. Första intryck är jättepigmenterad, lätt att packa på. Ganska mycket kick-up så här i paletten. Jag har ändå bara duttat väldigt väldigt försiktigt två gånger typ. Så att men jag brukar bara försöka plocka upp själva kick-upen nästa gång jag tar färg liksom och trycker dit. Så att för mig är det inget superproblem. Superfin färg. Wow. Jag testade att ta den här ganska fluffiga borsten då ifrån Brushworks kittet och de här är ganska, ser ni, ganska böjliga. Jag är typ, den här kommer jag vara rädd att ta av när jag tvättar borstarna. Och det är också ingen tyngd i dem, plus att jag gillar inte att hålla borsten så långt upp när man gör det, utan jag hade velat ha den typ här. Annars blir det lätt att man trycker lite för hårt liksom, eller vad man säger. Ju längre ut man håller på en pensel, desto mer liksom lösare blir det. Men här ute går inte att hålla. Så jag vet inte riktigt. Och den är lite för flimsig, den vill inte riktigt följa med när jag drar fram och tillbaka. Hade jag bara gått från ett håll och dragit det, då hade det gått bättre. Men när man går fram och tillbaka så hänger det inte riktigt med. Wow, vad lättbländad den här skuggan var. Till och med en inte så bra borste. Nej, jag vet inte. Jag har mer hopp för, jag ska ta den här lite andra.
Den här kändes lite bättre, dock lite mer hårdpackad. Den här påminner mig väldigt mycket om Linda Hallberg. Måste känna. Ja, den är ungefär som Linda Hallberg Cosmetics Brushet. Som är jätte härligt, alltså, ja, det är samma packning på borsten liksom, packningsgrad. Nej, jag gillade inte dem där så jättemycket för det. Jättefin bländ, alltså den bländar så himla fint, alltså wow, wow, wow. Jag tror att jag gör något typ av halo eye. Jag ska bara brusta bort det där, som sagt det går ganska mycket kick-up, det gör inte super mycket, skuggorna är ganska stora. Nu kommer jag att djupa upp mina hörn då med den här här nere som heter Classical. Okej, det blev ganska smoky och jag vet inte hur mycket ni ser. Den var ganska svår att jobba med. Det här är kanske en sån skugga där jag hade börjat med den mörka och bländat kanterna med en ljus. Jag tyckte inte att de få skuggorna jag testat från Lancome innan har varit så. Men den här paletten är i alla fall så jag rekommenderar kanske att man börjar med de mörkare och djupa, alltså och ljusar upp kanterna bara med den ljusa. Men färgen i sig är väldigt fin, men den är som sagt lite fläckig. Men det är inte hela världen, för här i mitten nu så ska jag lägga, ska vi göra ett typ av halo eye. Och det gör jag nu då med en annan concealer den jag ska testa, för att jag vill inte spoila första intrycket med på cut-creaset, utan jag vill göra det på ansiktet. Så jag tar en annan concealer nu då, skär ut creaset lite här i mitten, klippar ut lite med fingrarna, tänkte jag, klicka lite, alltså vad heter det, bländar ut kanterna med fingrarna. Sen ska vi testa lite skimriga skuggor tänkte jag här uppe. Massäng. Så det ser lite rough ut fortfarande för att jag inte lagt på någon skugga än. Jag swatchade några här utav de skimriga gröna. Och jävlar vad fina de är, jag ska se om jag kan få in dem fokus. Alltså de är så jävla fina, jag vet inte riktigt vilken jag ska använda. Kanske alla. För fan alltså. Jag tror att jag ska ta Ivy, som är den mest metalliska. Och sen lite av Radiant kanske. Så jag tar alltså skuggan Ivy först då, packar på min platta pensel. Åh, yeah. Satingen var fint. Vilket fint skift den hade också, den hade verkligen en, nästan en lite rosa underton på den. Wow. Gud, vilken fin mix det här blir. Jag tar också lite av Radiant här som är den allra, allra ljusaste. Och bara lägger lite grann i mitten för lite dimension. Så himla fint. Jag tror att jag kommer lägga några av de gröna under ögonen och sen kommer jag lägga lite vid mitt brynben och lite. Men jag avslutar ögonlucken sen. Så här blev den alltså i alla fall. Jag tycker att det blev super fint. Jag springer bara och tar på ett par fransar under tiden och sedan fortsätter vi med basen. Jag vill också säga att det är typ mer eller mindre ingen fallout. Kanske lite utav skimret, men väldigt lite. Så himla fint. Än så länge så himla fin palett. Jag behövde tydligen byta batteri. Men det här är i alla fall The Ordinary Serum Foundation. Och som sagt, jag är väldigt taggad på den här. Jag vet inte riktigt hur jag ska applicera den. Jag hade tagit fram en svamp. Men det här är Kix Beautys egna. Som jag tycker jättemycket om just nu. Men jag väntar nog med den kanske till concealern. För att jag har två olika varianter då som jag har fått ifrån Let's Face It. Och det är So Eco's Stippling Brush. Och det är Brushworks Foundation Buffing Brush liksom. Så jag kanske testar en eller båda eller så, vi får se. Men hur som helst så börjar jag att applicera. Gud vilken glöd jag har till huden. I look amazing. Nu ska vi se. Okej. Färgmässigt så ser den ganska bra ut. För att vara neutral så är den ganska gul. Ljusetsläget känns okej. Det är också en lite lättare täckning så den behöver inte vara perfekt. Jag börjar med att testa den här buffing brushen ifrån Brushworks. Oj. För att vara en lågtäckande foundation så vet jag inte om jag håller med. Den spreadar också jättebra så ni ser ju att den är täckt väldigt mycket. Jag vet inte riktigt, jag kommer inte riktigt ihåg. Var det två pumpar jag tog? Jag svettas också lite mer än vad jag brukar göra eftersom jag är sjuk. Wow, jättefin verkligen. Den ligger superfint på ansiktet. Jag skulle säga att den är i alla fall en medium täckning. Kanske till och med lite högre än medium.
alltså en ganska, alltså det är inte en full coverage, men jag kan tänka mig att det kanske går att bygga ut. Funkar det jättebra med den här buffing brushen? Jag tror inte att den hade funkat lika bra med svamp. Jag tar ut lite till här, så ska vi testa stippling brushen också. Nej, alltså jag gillade själva stippling brushen, men jag hade nog gillat den här bättre till krämbronzer eller så. Jag tror jag stannar vid den här buffing brushen. Tyckte jättemycket om den, men jag applicerar resten utav, ansiktet och sen får vi se hur den känns. När jag applicerade foundationen klart så gick jag bara över den med svampen för att kolla så att det inte låg massa överbliven produkt i några nooks and crannies. Nu är den borta. Alltså wow, första intrycket av den här är bara bra saker. Superfin täckning, känns inte alls på huden. Jätteglowig, den har inte separerat på något sätt utan den sitter trots att den är så himla glowy. Och ni ser ju att den är ju verkligen, jag har ju en illuminating primer under vilket gör shit, men den är verkligen, ni ser ju så. Och det är samma sak, jag måste sätta ner den eftersom annars kommer den att glida runt. Är man väldigt torr så behöver man inte eller inte pilla sig så mycket ansikt, så behöver man säkerligen inte sätta ner den. Men jag är ganska pillig i mitt ansikte och du vet då, och pillar och sådär, far runt lite idag, jag är extra svettig och lite så. Och jag tänkte faktiskt lämna huset en liten stund sen och se om jag orkar det. Så därför känner jag att jag... Nej men det känns bra, jag låter det vara så. Första intryck på den här var jättebra. Och jag gillade som sagt verkligen den här från Brushworks borsten. Och den här från So Eco var inte alls dum. Jag tror att den här till min Chanel Crème Bronzer skulle vara amazing. Den är verkligen så här flimsig och bra som jag gillar till en crème bronzer. Innan vi fortsätter till concealer tänkte jag att jag skulle ta med den här. Det här var ett tag sedan jag köpte, men jag har glömt bort den. För det är inte en typisk produkt som jag brukar gilla, men jag har fått andra grejer härifrån från By Terry. Men den här har jag köpt själv och det här är By Terrys Glow Expert Duo Stick. Och det här är deras illuminating, alltså stick kan man väl säga. Och den kommer så här. Och jag tänkte helt enkelt att vi skulle illuminata lite. Och det gör jag med den här sticken. Eller med den här stippling brushen. Åh jävlar vad fin. Nu är jag väldigt, och då menar jag väldigt glowy redan. Men jag lägger den här framförallt på mina högpunkter. Och det är sånt här jag gillar stippling brushar till. Och använder de här, ni vet, dutt och dra. Den typen utav motion hade funkat. Gud vad mycket den här produkten luktade för att vara en highlighter. Gud, tänk er den här i sommar när man bara vill se fräsch och glowy ut. Åh, den här ni kommer jag använda så mycket när det börjar närma sig. Speciellt när jag använder mindre och mindre puder ju närmare sommaren vi kommer. Varför det så kan inte jag säga, men jag gör det. Jag känner igen mitt eget beteende. Den där gillade jag super mycket. Den får full poäng. Gud vilken intressant produkt. Cream Melba var för övrigt den här färgen i. Och den är som sagt tvåtonad så här. Så jag tror att man kan ta den ljusare om man vill. Om man bara vill ha själva highlight-delen eller blush-delen eller så. Men gud. Jag ser så glowy ut nu. Jag vill bara se ut så här forever. Det är synd att jag är så himla pillig och petig. För jag kan inte låta bli mitt ansikte. När det är lite så småkladdigt typ. Utan jag måste, som sagt, göra något åt det. Men en sak till som jag köpte i Stockholm är L'Oreal Paris Infallible More Than Concealer. Och det här är alltså L'Oreals försök att dupa Tarte Shape Tape. Den är ungefär lika stor som Tarte Shape Tape. Och den har en sån här gigantisk doe foot applicator som förlåt, Tarte Shape Tape. Och jag valde den här ifrån Ivory. Det var den ljusaste på Täbys H&M, faktiskt var det där jag köpte den, Täby Centrums H&M. Men jag tittade inte på fler butiker, jag såg den inte där. Okej, okay, it's a good color. Shit, den känns verkligen som Tarte Shape Tape. Och det är, om ni har följt mig, som sagt, inte ett jättebra betyg. Jag gillar inte Tarte Shape Tape, jag tycker att den är för torr. Men vi ska se här hur den här känns. Färgen ser jättebra ut, teckningen ser också jättebra ut. Sedan tar vi då min lilla kicksvamp som jag verkligen gillar nu. Och... oh holy mother. Vilken teckning. Alltså jag ser ut som en blank canvas. Den här påminner mig
väldigt mycket om Tarte Shape Tape. Men inte alla bra grejer. Direkt på Tarte Shape Tape när jag använder den så blir det börjar kännas obekvämt under mina ögon. Att saker lägger sig i mina linjer, det är okej. Jag har ganska mycket ögonlock under mina ögon, så det är okej. Det är inte direkt så, men teckningen är ju crazy. Oh my goodness. Det ser lite roligt ut när ansiktet inte riktigt har full teckning. Men oh my god. Jag ska blända ut den lite till när jag sätter den med puder. Men jag tänkte introducera pudret. Och det som jag ska testa idag är By Terry. Och det här är deras Hyaluronic Hydra Powder. Och det här är ju extremt omtalat. Det står not for sale, men det är för att jag har fått det på... Om det står det på någon av grejerna så är det för att jag har fått dem i pressutskick. Och då står det så på dem. Och... Super taggad i alla fall på att testa detta. Jag har hört att det ska vara amazing. Så att det ska vi nu då sätta denna concealer med. Men jag är lite tjock med, alltså. Ja, jag har väldigt, väldigt täckta svarta ringar. Det syns inte att jag precis har legat feber en vecka. Okej, okay, så pudret känns som vilket HD-puder som helst. Inte superbra kanske sett under ögonen, men jag ska testa. Det här är Brushworks lilla borste då som jag kommer använda. Men innan jag, gud vad det flyger runt. Men jag ska såklart blända ut och sen sätter jag med puder. Åh jävlar. Det här måste vara ett HD-puder eller? Det är så smooth, det måste vara ett HD-puder. Jag tycker att det mörkade ner lite, men det behöver inte betyda att det gjorde det. För att det kan också vara så bara att när concealern liksom inte längre är blöt utan den är matt, så är den lite mörkare helt enkelt. Fast jag tycker nog att pudret mörkade ner lite, eller? Det ser i alla fall väldigt, väldigt fint ut och det känns väldigt, väldigt smooth ut. Jag ska se lite närmare i en mindre spegel. Ja. Pudret under mina ögon, inte kanonbra. Resten av ansiktet däremot, gillar jag det bättre. Så jag får nog testa det där HD, eller det där, ja, det blir verkligen. Jag får nog testa det där pudret på lite annorlunda sätt. Jag brukar väldigt ofta använda en puff. Och då, nu är jag på att ta highlighten som jag höll i handen bara. Och ta en puff och sätta så här. Ja, det blev ju mycket bättre när det inte blir lika koncentrerat, eller vad man ska säga. Så pudret får ett plus, men inte ett perfekt betyg, tycker jag. Inte för det priset som By Terry har. Det betyder inte på något sätt att det är dåligt. Jag har älskat allt annat jag testat från By Terry. Verkligen med betoning på allt. Men jag sätter i alla fall klart ansiktet, så ska vi prata lite mer om produkten i slutet sen. Oj, vad full täckning den här concealern har alltså. Den här är sjuk. Rekommenderar mycket på första intrycket. Ser fram emot att testa den här mycket, mycket mer i framtiden. Jag kan också säga angående pudret då från By Terry. Att på det här ögat som jag satte sist då. När jag tog mycket, mycket mindre på en puderpuff och slog lite mindre. Då blev resultatet mycket, mycket, mycket bättre. Så jag ser fram emot att testa pudret lite mer. För att som sagt det ser mycket bättre ut på sida nummer två av dem liksom. Nu tänker jag att jag ska lägga lite skugga under ögonen och göra klart dem innan jag fortsätter. Jag tar bara en liten penselbrush här ifrån Morphe. Det är Morphe 321. Och jag tror att jag ska ta den här som heter Sage. Den här gröna. För att jag måste nog ha lite grönt alltså. Så fin färg. Det där var nog min favoritmatta hittills. Gröna skuggor är svårt att hitta fina gröna och den här är verkligen ljust militärgrön. Jag hade gärna velat ha, precis som In Bloom här uppe hade den här mörkare, där nere. Så hade jag gärna haft en mörkare grön som var väldigt, väldigt mörk, men den är väldigt fin ändå. Men som sagt, jag hade gärna haft ytterligare en till lite mörkare liksom. Hänger ni med? Nästa sak är också ifrån Physicians Formula och det här är deras Butter Bronzer. Och då tänker ni, men lille vän, den använder du jämt. Och det gör jag, det här är min som jag har, det är lite pan på den. Det här är deras Light Bronzer, det här är deras original. Och det här är alltså Physicians Formula Butter Bronzer. Och det här är alltså det som bara heter Butter Bronzer, alltså som är den vanliga nyansen. Vi fick en foundation, eller jag fick två stycken foundations ifrån Physicians Formula, men de var alldeles för mörka, med betoning på alldeles. Så jag kommer kanske försöka använda den ljusare utav de två när jag har, jag ska nämligen testa mig och bruna sola. Och
Ah, jag glömde bort hur gott de här luktar. Du vet, den här har jag ju haft ett tag, som ni kanske förstår. Så här ser de för övrigt ut sida mot sida. Ni ser att den är lite mörkare, men inte mycket. Så att jag tror att den kan funka ändå, och jag tänkte att jag skulle testa. Men jag glömde bort hur mycket de här luktar. Lukten avtar ju liksom efter ett tag. Mm, jag vet redan som sagt att jag älskar den här, men jag tänker ändå att jag ska visa lite. Jag tror jag tar den här, det här är en av mina favoritborstar just nu. Det här är färg nummer 100. Den är stor, fluffig, jättemjuk och lite snedskuren. Ska vi se. Oj, den var ganska mycket brunare faktiskt. Eller alltså, den var ganska mycket mörkare. Oh! Jag kanske ska vänta med den här till sommaren, hörni. Okej, jag säger att jag absolut skulle ha väntat med den mörkare till i sommar. Så jag tar min vanliga bara och bländar ut den här lite mer. Jag vet ju redan att jag älskar formulan. Och produkten liksom. Men gud. Okej, så är du blek som mig. Använd den ljusare utav de två. Men det är ingen snack om saken att Physicians Formulas Butter Bronzer är magisk. Jag fick också två stycken sådana här utav min kompis Matilda. Där jag sa Pixie Glow Cake i Glide Bare Glow. Och jag tänkte bara använda den här lite som ett rouge. Jag har faktiskt redan doppat in i de här, men jag tänkte att jag hade inte visat er på kanalen. Så jag tar en snedskuren ifrån Brushworks och går lite här i mitten utav pennen. Och jag vet att de är väldigt pigmenterade, så lägger vi lite rouge. Men jag tänkte att jag skulle visa dem, för Matilda hade fått dem i pressutskick tror jag, och hon hade inte gillat dem eller så. Så då fick jag dem, för att jag hade pratat om att jag var sugen på dem. Jag vill jättegärna testa mer från Pixie alltså. De är också så fina, de har så härligt glow liksom. Gud, nu ser min bronzer helt tokig ut här. Herregud. So far so good. Som sagt, de finns, kommer med en liten highlighter sida och sådär med, som är jättefina. Men jag har en highlighter som jag ska visa er, som jag tror att ni är lite mer exalterade över. Och det är nämligen den här. Det här är Wet n Wilds Mega Glow Highlighting Powder. Och tänker ni, de är ju inte nya. Men färgen är, och det är alltså Blossom Glow. Och den här fick jag också när jag var på Let's Face It, som har, tar hand om PR för Wet n Wild. Och jag får inte upp den här, vad ovanligt. Och jag älskar ju Wet n Wilds highlighters. Men jag har båda de som finns, eller har funnits tidigare, men de är för mörka för mig. Så jag kan bara använda dem om jag har lite tur och får lite färg typ. Jag har använt dem förut när vi har varit mycket i Spanien och sådär. Men så här ser den alltså ut i pärnen. Och jag tänkte att jag skulle göra en swatchly swatch. Ah! Jävlar vad fin, kolla på den. Linda Hallberg borste 306, som är min absoluta holy grail, eller Linda Hallberg produkt med highlighter borste och Blossom Glow. Så ska vi se. Okej. Okay. There you go. Welcome girl. I missed you. Oh. Gud vilken fin. Perfekt till ögonen, det här rosa. Den här kommer jag använda skiten ur. Jag känner det redan nu. Alltså. Om ni inte har testat mer från Wet n Wild så borde ni göra det. Jag har aldrig testat någonting från Wet n Wild som har varit ren poop liksom. Utan allt har varit godkänt. Speciellt för det billiga priset. Och eftersom jag inte har tjatat om någonting annat hela videon, så vet ni ju då att jag är sjuk och jag ber om ursäkt för mitt snörrande. Och jag har extremt torra läppar. Jag hade tänkt att testa ett nytt liquid lipstick som jag också har fått, men jag kände bara att det går inte med de här läpparna, det blir inte schysst mot det. Så jag tänkte testa någonting som jag faktiskt köpte också i Stockholm. Och det här är Color Reach Shine från L'Oreal. Och det här är i färgen 642. Och det här är typ som en blandning mellan ett gloss och ett läppstift. Lite likt, om jag har förstått det då, jag har inte använt den. Lite likt Linda Hallbergs Fantastics. Och de älskar ju jag. Och jag tänkte verkligen att jag skulle försöka lära mig att använda mer gloss och sånt i det här året. Och Angelica Nyqvist sa till mig nu när vi var i Stockholm att you got to try it. I love it. Och de var också nominerade i, var det bästa läppprodukt eller bästa budgetkosmetika? Jag minns inte. Var det läppprodukt verkligen? Hur som helst. På DC Awards som jag var på. Så jag kände bara att jag var tvungen att köpa ett. Så nu behöver jag en spegelhandel. Och sen applicerar vi den här bad boyen. Holy moly, vad krämig.
holy moly vad min finne här tänkte jag säga, min sån här leverfläck har hår på sig. Jag brukar alltid ha det. Okej. Väldigt nude på mig. Väldigt fin. Över en lite mörkare läpppenna så är det här den perfekta vardagsgrejen. Vad i helvete? Är de här nya alltså? Hur länge har jag missat dem? Looks beautiful! Så himla himla fin. Så nu är jag alltså färdig. Jag sprider också lite fixplast bara för att smälta ihop allting. Så det finns några saker som är bra och några saker som är mindre bra. Color Reach, det här sista läppstiftet som jag satte på. Oh my god. Det är så bekvämt, det ser jättefint ut, pigmenterat men ändå behagligt på läpparna, tycker jag jättemycket om. Foundationen får också ett stort plus, wow vad fin min hy känns. Jag är tjock över concealern alltså, vad i hela friden. Om ni har en, vad det nu som säljer då, jag hittar som sagt min på H&M. Om ni har den här näten av er, spring och köp den. Jag är blown away om ni vill ha en högtäckande concealer. Den här sticket ifrån By Terry, jättebra. Borstarna överlag tycker jag känns... Vad ska jag säga då? Alltså, de känns inte dåliga på något sätt. Men de känns billiga. Jag gillar de här till ansiktet bättre. Foundationborsten gillade jag till serumfoundationen super mycket. Den här har jag använt tidigare och det här är ju som sagt den som jag använde till bronzer, rouge och lite, tyckte jättemycket om. Den här under ögonen som jag använder då och man kan använda till highlight och så, funkar jättebra. Ögonskuggsborsten kändes så där, däremot gillade jag den här mycket. Den här lilla carving... alltså som jag använde till att cut my crease liksom. Den tyckte jag mycket om. Överlag så kändes de okej men ingenting speciellt. Den här testade jag inte än, jag får testa den snart. Men den här är supermjuk, herregud vad mjuk den är. Men superfina. Estetiskt jättevackra. Däremot så är de lite för plastiga för min smak. Så kan man säga. Men det är inte dåliga borstar tycker jag. Om man inte har så många eller inte vill lägga supermycket pengar på borstar liksom. Det var egentligen ingenting i den här... vad ska man säga, testa videon som var dåligt. Som sagt, butterbronzen var lite för mörk för mig. Men jag visste ju det för att jag har ju använt light. Jag tänkte bara att jag kunde, jag tyckte inte att det var så stor skillnad på dem i pannan. Men det är det på ansiktet tycker jag. Det ser lite heavy ut. Highlighten ser jättefint ut, rouget jättefint. Pudret okej. Om jag bara får lära mig att jobba lite med det så kommer det bli jättebra. Så ja, jag tyckte att det var överlag väldigt, väldigt bra grejer. Vad tyckte ni? Ögonskuggspaletten har vi inte ens pratat om. Oh my god, jag tyckte jättemycket om det. Jag känner mig jättefin. Är det någonting ni är sugna på? Oh, nu är jag helt slut. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får använda mina länkar om ni handlar någonting. Det gör att jag tjänar lite pengar eftersom det är reklamlänkar. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en bra dag och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!